Man kokar den. Man kan testa. Bra, klar. Man kör in lite band, man snittar. Sådär. Kör man in den. Många grader, typ. Och sen gör man en så kallad redning. På smör, vetemjöl. Man tar smör. Sen smälter man det. Sen har man limat med vetemjöl. Rör om så att det blir nästan klumpigt. Så att det liksom, ja. Sen tar man av det från plattan. Och sen slänger man i grädde och mjölk och skit. Och sen kokar man upp det. Det blir en tjock. Den tjocknar då, om man säger så. Sen har man lite peppar och lite peppar där. Och sen slänger man över det. Och sen tar man rödvete och sen käkar man. Det är gott då. Det är bra grejer. Nu rör jag om. Klassiskt knep för att få maten att smaka jämnt. Så att man inte får någon chock av vitpeppar i den tuggan. Man verkligen kan lita på sin mat. Liksom. Jag tar i redningen i potat. Det är ett knep. Sidan om är inte min grej. Jag lutar blanda. Så det är som en stuvning. Så. Ja, det heter ju ändå stuvade potatisar. Ja, det gör det. Bara att jag har gjort stuvning på sidan om. Det finns ju två sätt, man säger. Jag gillar den här sidan om knepet. Du hade en helt ny vitpeppar till mig. Ja, det hade jag. De här vitpepparna. Det här kan ju vara en grej man glömmer på Willys när man går och handlar. Och så blir man helt galen när man inte ser på den rumpskiten när man ska visa äta. Men nu har jag inte glömt den. Yo creo que